Jag tror många damspelare är vaksamma. Det är många klubbar, det är förbund, ligor som har sagt att man ska ta det här på riktigt och göra det en uppriktig utveckling. Men jag tror damerna själva är väldigt, väldigt skeptiska. Man har sett och hört många lovord. För varje möte, för varje samtal som vi tog så kände vi att det här kommer att kunna bli bra. Men Erika hade många frågor. Och fler frågor. Men till slut en dag så sa hon att jag säger ja om det ni säger till mig är sant. Jag var inte jättelockad liksom. Det kändes liksom nej. Men åkte i alla fall hit Gävle och träffade Carling och Campese och fick väl en presentation vad de ville göra, att de ville ta ett omtag och att de ville att jag skulle börja jobba med de här frågorna och bygga upp en flick- och damverksamhet. Kände väl ganska snabbt att det här är intressant. Så jag lät det väl sjunka in lite grann och sen ska vi även tillägga att jag har spelat i Modo i 13 år. Precis hade jag spelat mitt andra OS. Jag har fått jättefina hockeyerbjudanden flera gånger. Jag har väl alltid känt att det finns någonting mer att hämta i Övik och Modo. Jag har ett enormt Modo-hjärta och har väl haft en bra hockeykarriär där och mitt liv har ju varit hockey. Men kände väl där att det varit ganska naturligt också efter precis gjort ett OS och började ändå bli lite äldre att det finns mer än min egen karriär. Och när jag fick det här till mig att jag skulle få jobba med flick- och damfrågor och vara med och göra den här resan så kände jag väl också att det kanske var en naturlig väg i min civila karriär om man ska säga så. Så att det landade nog också bra i tajmingen där. Min hockeykarriär kontra min civila karriär då. Så bara där kändes det också rätt och bra i magen att ta liksom nästa steg. Därför så brukar jag säga att därför kastade jag mig ut och tog mig an uppgiften. Första veckorna när jag börjar här så vill jag bara hem. Ärligt. Kände ganska snabbt kanske att det var en snabb rekrytering som kanske inte riktigt var genomsyrad. Det fanns ingen riktig plan. Det var en ny tjänst lite grann egentligen. Jag kände väl inte riktigt att vem skulle ta mig under vingarna. Vem skulle... Carling var min chef. På den tiden var det Bengt Sen som jobbade här. Skulle han vara min chef? Vad är mina arbetsuppgifter? Jag hade ingen riktig så här rollbeskrivning utan det var ganska flummigt i början. Plus att när jag var med och deltog i de här sportmötena så insåg jag ju att Brynäs ligger ju väldigt långt efter från, kan jag bara jämföra den miljön jag var innan i Modo där vi ändå hade gjort en väldigt lång resa med dam- och flickfrågor. Men det kändes ungefär som jag åkte 3-4 år bak i tiden vad man gäller de här frågorna. Så första månaderna skulle jag säga var ganska tuff. Men man blev som något ganska skyddad också när jag fortfarande spelade så var det ju liksom på kvällarna så blev det under hockey som vanligt då. Sen var det en ny stad och allt var nytt så att det var klart att det tog tid att komma in i det men det kändes inte superplanerat första tiden när jag var här just i min roll här på jobbet. Jag visste ändå vad jag gav mig in på. Jag skrev på för Brynäs i slutet av maj och då var det typ som sjunde spelare på pappret. Jag hade ställt in mig på hockeymässigt att jag tror nog att vi förstår rätt får ta vad vi får. Så sen är det klart som spelare var det ju jättefrustrerande kanske att inte ha. Jag tror det var typ 2-3 matcher på hela säsongen vi hade 3-5 så att det är klart men sen fick man ju spela mycket också så att det. Såg det aldrig liksom som ett problem eller någonting utan det kändes bara som naturligt att om jag ska förklara det kändes som att jag kom till ett vitt papper. Och det var nästan bra att börja skissa lite den säsongen att det blev som år noll på en längre resa liksom. Det är någonting som båda gått inför fortsättningen att de gör sitt också i det defensiva spelet. Gram, ja jag gillar det jag ser av henne i den tredje perioden. Friläge, ska Brynäs gå upp i 2-0 här? Ja det gör man också! Erika Gram, lagkaptenen! Brynäs vår strategi är precis som på killsidan att skapa en lokal utvecklingstrappa med lokala talanger. Men fram till dess så behöver vi riktigt starka förebilder och där har Erika
Ja, det är bara att titta i under fjolårets säsong där vi då slutar tvåa i en tight final mot Luleå. Med några av de absolut bästa spelarna på isen. Ja, de absolut bästa europeiska spelarna. Det säger väl allt om Erikas attraktionskraft. Ja, men om jag börjar med Lara då, så har jag ju mött henne internationellt 10 års tid nästan. Hur länge som helst, och jag har ju bra koll på henne. Både som spelare och även liksom person, det är en liten värld och så. Och sen har hon ju spelat i Sverige innan, så bra koll på henne från den tiden. Och kände väl ganska tydligt att vi behöver målskytt. Så varför inte vända sig den som gör flest mål? Yeah, I heard Erika was signed here as the GM, but also as the captain and player. And I've heard great things about her before from other players. Like, I played with Sydney Morin, and she knew Erika from her Modo times before. And I heard great things about her, that she cares about the people, and she knows what it takes to feel comfortable. Because in women's hockey, it's not always about the salary, obviously. We always talk about that when we compare to men's hockey, but in the end, I think it's a place where you feel comfortable, where you will have great friendships in the team, and where you like to live and to call it your second home, or that's what I do. And like, all those little details need to fit together, and I knew Erika puts a lot of attention to details, and she wants every player to feel comfortable. And that's how I felt too when she first contacted me. Staller som bara öser in poäng den här säsongen. Det där var hennes 27:e mål. Wow. På sidan om kroppen. Lägger över den till backen och sen lägger in den i öppen kasse. Jag kom hit och hälsade på och fick liksom förklarat för mig hur man tänker kring organisationen och hur man jobbar här kring damlaget. Och den treårsplanen som vi numera är inne i och hur allting skulle fungera. Och alltså, jag kände direkt att det här är något som lockar mig väldigt mycket, och ja, men jag skulle jättegärna vilja vara en del av den satsningen som vi är inne i nu i Brynäs IF. Går vi till Maja, så har jag också spelat med henne i landslaget flera år. Hon kom in där hon var 16 år. Liten knatte. Tycker att hon har haft egentligen sitt första unga, de egenskaperna som jag tycker är helt fantastiska från första unga. Träffa henne. En ambitiös, smart tjej. Nyfiken. Vill ta nästa steg. Tidigt så kommer det kanske ett skott då från Nyligen Persson. Det gör det. Och det är 4-4. Har ni sett dem komma tillbaka? Tack för underhållningen i den här matchen. Det är 4-4. Vilken jävla match vi får se. Vad häftigt. Och vad Maja Nyligen Persson har som tålamod på blålinjen med pucken. Hon har tiden. Hon lägger tillbaka pucken. Hon rör sig i sidled. Och knäpper iväg skottet igen. I exakt rätt tillfälle. Hade 2-0 för en stund sedan. Ska de tappa igen? Det börjar bli lite psykologi i den här matchen också. Krišová. Och stilla stående i HV. Krišová på egen hand. Vad hon dribblar. Och hon gör 2-2! I just thought it would be a great place. And especially when Brynäs was on the 8th place. I was like, oh, that would be so cool if we can and be better every year. Or like next season just end up in a better place. And maybe in the finals. Brynäs wasn't on the list at first. And then I reached to Lara because she already played in that league, and I just wanna know more about the league and everything and how everything worked. And she told me about Brynäs and Erika, that she's going to Brynäs and it's gonna be like different than it was before. Now everyone is looking at Luleå when you talk about women's hockey, and I think now it's time to change that so people will look at Brynäs in women's hockey. Nu skjuter Lillian Persson i mål! Idag är jag väldigt tacksam för att jag valde att komma hit till Brynäs. I'm proud of being part of this club. I want to play here, I want to work here, and I want to move this club forward, and I want to change the things
for anyone. Like, we don't always talk about the women's team. It's also how we can make the whole club better. And those are things, obviously, that made me decide to come play here, and I do not regret it for one second that I came here. Sista fråga. 2-2 i en SM-semifinal inför en sista period. Det kan ju inte bli mer underbart. Nej, visst är det roligt att kolla, va? Otrolig match vi ser här med SDHL mot Met. Oj, oj, oj. Är det någon som tvekar på att hon är unik? Hon är utomjordisk. Hon är bäst i världen. Ja, du säger så mycket till och med. Ja, det är så kul att få se och bevittna en individ gå in och göra sådär. Inte på träning, utan på match. I ett avgörande läge, i ett toppmöte. Hon fintar ner målvakten, hon sätter den inte bara, hon trycker in den i inneribban. Lara är också en, precis som de andra spelarna, sticker ut tydligt som förebilder. Både för unga tjejer och unga killar i vår egen region. Och det är ju viktigt för oss och i vår utvecklingstrappa att få fler och fler att vilja hänga med våra förebilder, se upp till våra förebilder och helt enkelt vilja bli som våra förebilder. Så såklart att lära attrahera både killar och tjejer att börja spela hockey. Det jag tycker är intressant med det här laget och också främst Lara, det är ju att de själva inte tänker bara kille och tjej, utan de tänker ju att de ska bygga en hel klubb och en hel region av unga tjejer och killar som vill hålla på med det här. Jag har ju sett hur Brynäs har växt och satsat på damerna utifrån, och det tycker jag var väldigt inspirerande, och ja, jag blev verkligen sugen på att komma hit och därför hörde jag om det. Jättekul att ha varit med på den resan och se liksom utvecklingen från när jag kom, när vi inte hade ett omklädningsrum, vi hade ett förråd och vi tillhörde ju Brynäs, men det kändes på något sätt ändå inte som att damlaget riktigt var inräknad. Om man jämför med nu där det verkligen är mycket mer professionellt. Vi är inräknade i allt, och då gäller det även liksom saker som olika typer av event eller liksom med fansen, allt möjligt. Att det är mycket mer liksom seriöst på alla nivåer, och man ser verkligen också damlaget som ett A-lag i föreningen och liksom lägger tid och resurser på att liksom även lyfta fram damlaget i liksom Brynäs sociala kanaler och allt möjligt, vilket jag tycker och tror är jätteviktigt liksom för att promota just damhockeyn också. Partnerskap för partnerskap, så diskuterar vi den här frågan, och det var väldigt tydligt att framförallt till en början av våra största partners, de såg stora möjligheter och hade en enorm vilja att vilja med att skapa någonting nytt i Brynäs. Vi hade ju haft flick- och damverksamhet på en viss nivå, men att skapa det på en helt ny nivå, det var det många som var beredda att göra och investera i, och det är också en anledning att vi står där vi står idag. Erika värnar om spelarna. Erika ser till spelarnas bästa varje dag och kämpar hela tiden för att skapa rätt förutsättningar, både för dem som människa men också som hockeyspelare. Så att hon är enormt omtyckt, och det är ju en av anledningarna att hon kan rekrytera de spelarna och gör också. Väldigt smickrande och rörande, och jag känner det. Jag har enormt stöd och support från alla egentligen Brynäs fans, och ju mer tiden går och det är många som hör av sig och skriver och sådär, så att det är kul, och det är klart att det gör allting lättare också när man känner att man har uppbackning av fansen i ryggen, och det betyder mycket.